Hejsan hey, YouTube. I den här åka husvagn, vi ska åka på semester. Vi håller på att packa och så. Så jag vet inte om mamma ska göra video med det här, men så då ska börja den här videon. Hej och välkomna till en ny YouTube-video här hos Tinera Falk. Men nu kör vi! Sitter du och kollar väg? Ja. Är det bara för att du har kommit på att din semester ska vara i bergen, eller? I bergen, ja. Vad det måste fussa linsen. Upp och ner i bergen. Är det så? Jag ska se. Men du, när är det vi ska åka på semester? Imorgon. Och morgonen börjar med att kolla campingplats på Öland. I så här desperation för att vi inte har något mål. Mm. Men nu återgår planen till Norge. Ja. Hur många mil det vill bli då? 200. Vad sa vi nu? Vi sa att vi först skulle ta... vad heter det här uppe nu då? Ja, just det. Ja, jag har skrivit upp lite här. Ja, men Geirangen. Ja. Vägbeskrivning. Och startpunkten är ju Alvsgårdsvägen. Och sen pratar vi om... Det här hette det, vad hette det? Nej, det var ju den här trolltungan. Den ligger ju... Då måste jag in på mobilen, tror jag inte. Odda var det. Ja, men det var ovanför Odda. Ja, men det var, jag vill bara veta. Och sen pratar vi om Stavanger. Den tar 2 timmar och 25 minuter. 13 gånger i veckan. Så man måste dessutom passa. Det går bara 2 gånger om dagen om man råd. Lavik till bergen. Är det där vi snackar eller? Mm. Det var det, va? Vi får se. Ja, nu. Nu ska vi ska ringa till ett färgläge för att... Norrled. Vi, ja. Vi hittar inga uppgifter om pris. Nej, precis. Ja, du har fått numret. Varför ska jag ringa? Därför att du är 25% norsk. Jag kan ju ingen norska. Ja, ring nu. Så. Om inte jag förstår så får du ta över på engelska. För det kan inte jag. Ja, ring nu. Vad ska jag fråga? Fråga om man kan åka över... Mamma, jag får Jag tryckte henne på något. Jag förstår det bättre. Oj, jag gråter. Du hamnar hos dem som inte förstår. Nu. Hej, jag har en fråga. Jag ska åka färjan mellan Larvik och Oppedal med husvagn och 2 bilar. Vad kostar det? Lavik till Oppedal. Ja, men Carfax bil var det du sa. En husvagn och så är det 2 bilar.
En bil som drar husvagnen. Hur magneter är det? Två vuxna, 8 barn. Nej, kommer in meter i bilen totalt. De med husvagnar. Ah, hur långt? Ja. Ja, husvagnen är 11,5 meter. 16,5 meter. Och sen är det en bil löst då som är 5 meter. Så 16,5 meter är bil och husvagn. Och den lösa bilen är 5 meter. Okej, så för den som är på 5 meter så är det 101 kronor. 101, Och är den på 605 så är det 550. 550 kronor. Ja, men jättebra, ja. Då vet jag vad det handlar om. Ja, och det är utan autopass, va? Man behöver inte passa. Nej, man behöver inte boka, man bara åker dit. Ja, det gör du, men då kanske sån autopassbricka, sant? Nej, vad är det? Nej. Det är som du kan ha sån avtal med autopass så man kan få rabatt. Aha, okej, okay, men då kan jag googla på det. Ja. Ja, jättebra. Tack så mycket för hjälpen. Varsågod, ha det bra. Detsamma, hej. Vi kan ju konstatera att vi kan ju faktiskt kommunicera med mina släktmän. Släktmän. Men då var det inga flera tusen i alla fall. Nej, men det här, du får ju googla här nu på utepass. Utepass, för det kanske är så att det är även rabatt på olika vägtullar. Nu har vi landat på bild- och ställplats. Första stoppet den här semestern. Där är du, jag undrar var du är. Vi. Ihop med PMP. Vi ska åka till... Ja, vi hade ju bokat bara en... Vad sa du? Vi ska åka till Norge. Ja. Ah, okay. Och det gick inte för länge då heller, så det var ju lika bra bara. PMP. Ja. Ni kommer det är det ni kallas numera, vi åker inte säga ert långa namn längre. PMP. PMP är det. Jag väntar mig ju lite PMP nu. Det är inte... Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air, and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go easy, easy on our tiptoes, undercover agents of the other. Det är väl Lina. Får bjuda på lite film nu. Ja, nu är du så fin i håret. Nu har vi vaxat eller rakat ben, skurit ögonbryn, flätat hår. Vad ska vi göra mer? Bada. Ska vi bada? Nervis, vill du bada? Nemo är med där, ja. Kom. Vilket problem. Hej då! Liksom vi har de också två bilar. Men Gavi, de bygger en koja här uppe i skogen.
Säg hej. De bygger en koja. Vad är det på med här? Här inne. Och så finns det ju jättemånga ormhål. Där är nog ett, där också. Och om ni ser. Där är ett. Där är ett. Där, där, där. Där. Mamma sitter där nere och slappar. Där. Alla baby. Alla baby. Nu kommer vi Lina Byggman. Jag har en hammare. Mm. Och det är jag som filmar. Shasha-vloggen. Teamet här. Jag kommer väta upp det där, för du kommer ta med det. Kommer jag. Tjena. Jag kände igen det här, fast med ett annat barn. Oj, upp. Nej, jag tror att, undrar om inte det var Evelina som var med när vi åkte och letade vatten. Jag var också med då. Var du också med en gång? Ja. Ja, men, ja, var med. Var vi inte på en kyrkogård då också? Jo. Åh. Oh. Nu är vi i de norska skogarna. Vänta, pratar du norska här? Ja, akkurat. Jag pratar norsk. Kommer det mer vatten? Kommer det massa vatten? Ja. Fast jag vill inget om det är blött. Åh du, shit. Vänta, jag måste bromsa. Oh, håll i vattnet. Håll i vattnet. Du kan ju inte spilla ut de dyra dropparna. Ja, ah. Oh, men vad? Alex! Sickan! Alex! Ja, har du läckt ut massa nu? Ja! Håll i vattnet! Ja, jag gör det! Det är dyrare än cola just nu. Mamma ska duscha! Mamman ska duscha! Nu får vi... Och de hade satt upp tält där så de skulle sova där en liten familj, två vuxna och två barn. På kyrkogården? Ja. Men jag tänker, det finns ju ingen... Varför kyrkogården? Ja men... Man kan inte campa på en kyrkogård? Nej, men precis utanför kyrkogården då. Det var ju liksom en rondell och en parker. Och vi har liksom dåligt samvete för att vi åker dit och snor vatten. Fast jag betalar för det. Ja. Okej. Okay. Gjorde du Ja, jag betalar det på min skatt. Nej, men du har kyrkskatt. Kyrkskatt. Du har begravningsskatt. Begravningsskatt. Du har bröllopsskatt. Skatt på skatt. Dieselskatt. Här var hålet. Lönskatt. Inkomstskatt. Kan man dra upp? Bostadsskatt. Bilskatt. Husvagnsskatt. Moms. Vägskatt. Så kommer momsen på det. Och där sitter någon liten och leker. Vad gör du, buller och lön? Leker. Ja, det gör du. Efter att du har spelat så mycket fotboll. Delikata korvar, pommes, men sen tänkte jag ju till mamman och pappan så har jag med mig våra egna potatisar hemifrån landet som vi, Evelina hann rycka innan vi åkte. Så nu ska jag råsteka dem tänkte jag, så blir det alla campinglunch här i Inla Bush. Så att vi... Pappan ska ladda sin drönare. Här i Davod. Så då får elverket gå en stund. Annars så klarar vi oss på solpanel nu, Sebastian, eller hur? Mm. Man kan se på tv och ladda telefoner och... Nej, det går inte. Det går visst. Ja, har du i munnen nu? Det går visst. Eller hur går det? Vi har ju tv och allt som vanligt. Ja. Det enda jag kan tänka mig att ni gnäller på det väl laser då. Ja. Men det gick faktiskt bra igår att somna utan den. Ja. Ni gnäller. Det är första gången du har vaknat på natten och flyttat dig till soffan. Det har aldrig någonsin hänt. Nej. Här går inte att ligga, muttrar du. Och så gick du med din kudde. Fast det är bara för att hon räkosten tar sån plats.
Hon är lilla som har börjat bli stor och ta plats. Hon ska bäddas ner på soffan. Ja. Några leker inne och några leker ute. Idag blir det en softish dag. Håller den verkligen för detta? Bobo, vad tror du? Håller den för pappa? Milja, akta dig lite. Jag vill se pappas min när han ligger på backen sen. Vad gör du? Jag måste dra igen mitt nät. Jag skulle aldrig kunna sova en hel natt med en sån här. Va? Vill ni bara vara här och softa idag? Nej. Nej, vad vill ni göra? Åka till Dörsland. Dörsland. En vill åka till Dörsland och en vill inte. Jag kan säga att jag inte är sugen på Dörsland idag, jag är sjukt trött. Men jag funderar på om vi skulle gå ner och bada, vad säger ni om det? Orkar ni det eller är ni för trötta? Ja. Är ni sugna på bad? Ja. Är du sugen på bad? Ja. Du eller badkruko? Du är badkruko. Mm. Är du sugen på bad? Vad sa du? Är du sugen på bad? Men vad ser jag? Kolla, jag, vad konstig färg. Nej, du ser ut så konstigt. Nej, det måste ju vara sketen. Jag har aldrig sketen. Ja, men du ser ju hur det ser ut. Kolla, vilken skillnad. Ha? Du går ju och filmar suddigt. Det måste ha varit öronsvett som har knallat av sig där. Ja, i kian får man rövsvett och annars får man öronsvett. Nu är jag nyfiken, vad ska du göra nu? Ha? Vad ska du göra nu? Vad ska jag göra nu? Mm. Nu ska vi tömma mina bajsar. Dina bajsar? Har du bajsat på fattar? Ja. Men för riktigt, har du gjort det? Ja. Har du invigt fattar i år? Fast det är jag bajsar. Men jag får åka bil och bajsa och betala 9,50 parkeringsavgift. Fast det är bara din spärr. Du vill ju inte bajsa. Ditåt. Kom, här. Nej, rakt fram. Här. När pottan är full så får vi leta upp en toalett. Det är så när man bor i skogen. Ja, in här. Det är låst. Är det låst? Ja. Stäng! Inte dra mer. 13 till 16. Ja, nej, ni får baja imorgon då. Man kan bara baja fram till 16 här. Man kan bara baja fram till 16 så vi får... Kom! Jag vill gå fram igen. Du, lugn och fina bilar här. Man kan bara bajsa fram till 16. Så att vi får hitta ett annat bajsställe. Var har du slått dig? Här. Har du så mycket skador? Ja, men då kan man inte leka i skogen mer. Nej. Mm. Vad skulle vi åka och göra nu då? Gå till camping. Nej, men vi ska inte till någon camping. Du skulle ju bajsa. Vi letar efter toalett. Men pottan var lite för full i husvagnen. Mm. Det är en sån när man bor i en husvagn. Så då behöver vi ibland åka av lite. Det är avlopp. Ja, det var på dagbrunnen då så kan du tumma pottan. Jag hör min doft så här. Mm, jag ser det. Om du släpper den där, flyger den upp då. Boom! Ja. Vi måste komma på, men mitt huvud är kapat. Men du ska luta det bak. Jävla tokigt.
Aj! Så ska jag göra sånt nu då. Hello! Du kommer ju snart träffa för att du inte har fått en enda och sånt. Hello! Är du nöjd nu? Ja, så perfekt. Du är nöjd nu? Får du plats med ditt stora huvud nu och din stora ditt skägg och dina långa ögonfransar och dina utstående öron? Usch, vad var inte utstående öron? Här, TV4-vädret. Här ska vi se. Men alltså, vi har hamnat i en depression. Det är dag 3 på semestern. Ett barn spyr. Det regnar. Och när vi kollar vädret i Norge där vi ska, så ser det regna en hel vecka. God morgon. Och så har vi ett annat område som har vandrat upp här mot Östersjöregionen. Men framförallt det som också ska hända nu, det är att vi spår ett område över norra Götaland. Och hörde jag kraftiga skyfall? Kommer att dra igång med kraftiga ja, det börjar det. Oska, kraftig oska. Räckte det inte med att vi har en som spyr? Det är ju precis här vi är. Vad är det här för semester? Och området har utökats något norrut så att det innefattar även området norr om Örebro. Och du sitter och kollar på gummibåt du ska köpa för du ska paddla i norska fjordarna. Du kanske ska kolla på en våtdräkt eller torrdräkt istället. Det kommer ju bli sänkt direkt av allt vatten. Eller bullerull. Upp mot 5 grader. Uh-huh. Men vadå aktuellt? Vi vill se i framtiden. Vi ser det aktuella. Ja. Va, jo tack, vi ser att det regnar. För det är det fredag idag? Fast regna en dag hade inte gjort så mycket. Vi ska ändå åka bil en dag. Förutom att nyligen då valde att präcka. Sen har säkert kräkts 8 gånger ut. Och oska med. Mm. Österut. Vädret drar sig österut. Mm. Ja, här du ska köpa en gummibåt som du ska paddla med. Här är, här är Oslo på söndag. Mm. Ja, det är bra. Då är vi i Oslo 2 dagar. Mm. Sen börjar det regna. På måndag då måndag, reser vi. Ja, då. Hur ser det ut i bergen på måndag? Ja, det är det jag ska kolla här nu. Jag tror att vi får liksom... Om regn och vädret kommer här och vi kommer här. Så stannar vi här, så. Och sen när vi möter regn och vädret, så passerar vi och så blir det bra väder här. Tror du inte det? Lova Lej. Hörru. Det regnar ju. Åh, vad bra. Nu har vi vält ut hela vattenskålen till hunden med. Hela vägen hit bort. Hela mammas nya matta. Och hela dina byxor. Var det inte nog med alla spyor vi har torkat här nu? Ha? Vika upp mattan. Och knäkissade sängar. Oh my god. Mm. Nu la hon det i vattnet här. Du får gå bak och hämta papper nu, eller? Torra våtservetter. Nej, mamma löser det här. Oroa dig. Jag kan också få lite saft. Men jag har det. Mm. Nej, men nu är det Emilian som är dålig. Vi ska försöka se om man får behålla lite vätska. Han har spytt säkert 15 gånger nu. Giftinformationen. Kolla att vi var lite rädda att det skulle vara att han var i skogen och att det skulle vara några blommor eller något han har ätit. Eller några blåbär som inte var blåbär. Men kommit fram till att det var inget sånt. Så då kan vi plocka ihop lilla, jag kan rensa lilla sjukhusapoteket här. Allergitabletter går åt utan vad det är. Jag har glömt fylla på. Oj. Husvagnsapotek. Nej, hon är odödlig typ. Så. Ja, hon har den. Voila. Voila balla. Och då har vi lite plåstertej. Lite sårrengöring. Lite allergitabletter. Mikrolax.
Ja, du hittar en tampong. Ja, men det är ju bra att ha. Så får man hålla den. Oj, så får man hålla den där. Tampong. Och så har vi vätskeersättning. Vi har magpulver för juniorer där, va? Rumptermometer. Det är skräp. Sen här har vi pincett, sårrengöring, massa olika mediciner, Revaxör, allergidroppar, örondroppar och sjukband, hälskavsplåster, en extra napp, plåster, sårtejp, spruta, pincett och sen ska vi även ha en sax här. Tändare har vi här också. Man kan behöva bränna äckliga fästingar. Den berömda näsfridan. Test för corona, astmaspray, sårengöring igen. Sen har vi kol med oss. Om någon skulle stoppa i sig något nu då som vi misstänkte Miriam hade gjort, så hade man kunnat ge han kol om man nu visste att han har ätit någonting. För då binder det giftiga man har i magsäcken så att det inte kan skada. Vi har sårsalva. Ja, vad har vi med? Brännskade akutsätt har vi med oss. Vi har ju sån verksalva, vad heter den? Voltaren. Och sen har vi emblaplåster. Om man måste in och ta prover har vi lärt oss att vi måste ha. Sen har vi panntermometer. Massa olika salver, allt från hydrokortison till svampsalva till bedövningssalva till salva för sprickor och sånt. Inotiol, rumpsalva. Vi har olika plåster, antibaktplåster. Ja, den har vi sett nog. Det är sådana man kan bada med. Postafen och kuka. Revaxör, Resorb. Vi har allerginässpray. Man ja, vi har vanlig nässpray. Vi har sårtejp. Och så de berömda stripesen. Fan någon spricker eller spräcker sig. Det kan vi faktiskt stoppa här. Sidfickan där. Sen har vi även klickglidmedel om någon behöver göra lavemang eller något akut den vägen. Vi har luskam. Vi har pincetten och nagelsax där. Faktiskt har jag glömt av. Ja, nej, men det är väl det vi har. Nässpray. Och sen har vi faktiskt den här också. Den här är bra. Man kollar syresättningen. Och puls. Så den kan man också ha. Ska vi testa den på Miljan igång? Får jag fingret, Miljan? Sen är den här för vuxna, så den kan ibland ta lite tid för barn. Lägg den uppe på där, så. Ska vi se om den hittar. Nu ligger stilla. Titta där. Han var enkel. Och då har du 98 i syresättning. Ja, men det har ingen betydelse. 98 i syresättning. Och 91 i puls. Och så ser man hjärtat slå där i fin rytm. Kan vara bra att ha på barn när de får krupphosta och sånt på natten. För det är oftast det ambulansen går på de gångerna vi har ringt. Det är ju hur pulsen, eller hur syresättningen är. Mm. Så att, nu har vi visat vårt sjukhus här. Husvagnssjukhus här. Eller hur, Novis? Mm. Man får med sig en del grejer när man har barn. Så nu ska vi plocka upp här och se om vi kan komma på något annat kul att göra här den här regniga dagen. Då lämnar vi Strömstad efter 2 dagar som vi har stått här och vilat upp oss och spytt lite, samlat lite skräp. Men annars ett
bra ställe. Kostar väl 94 kronor dygnet tror jag det var. För en husbil då. Sen blir det alltid lite dyrare. Man har 15 bilar med sig.